För 2 veckor sedan så drog vi igång en löpskola här i Nyhetsmorgon. Eller vi, det var ju Caroline som fick ta på sig löparskorna. Tillsammans med Lovisa Lofsan Sandström. Och idag är det dags för del 2. Vad händer då? Ja, Lofsan, vad händer egentligen del 2? Idag är det dags för ett konditionstest. Ett konditionstest som tar 16 minuter. Och du ska få göra det nu. 16 minuter? Men alltså, ska jag bara springa så fort jag kan? Eller? Det här testet kan man anpassa. Man kan gå så snabbt man kan jogga så snabbt man kan eller springa. Och så ska vi mäta hur lång sträcka man hinner på 16 minuter. Vad är liksom bra? Nej, man ska inte jämföra sig. Nej, okay. Vi kör ingen sån skala. Vi ska jämföra det här resultatet med ett nytt test om 4 veckor. Okej, okay. Så 16 minuter då? Så långt du hinner på 16 minuter. Okej, okay. Så långt jag hinner på 16 minuter. Startar... nu. Kör, Karo! Underbart! Vi räknar ner. Vi tittar till er om ungefär 17 minuter. På gång. Ja, efter lite mat ska vi ut och röra på oss. Och nu har det gått 16 minuter. Ja, då undrar vi, hur går det egentligen, Caroline? Du har ju kört det där testet. Det har gått mer än 16 minuter. Jag håller precis på här och varvar ner. Det gick ganska bra lossan ändå, eller? Ja, men berätta. Nej, men det... jag körde på... Det märkte jag. Alltså först tänkte jag så här, 16 minuter, det är ju ingenting. Det är ju ganska kort tid. Det är ganska lång tid. Ja, så att jag körde på ganska fort direkt, märkte jag. Och efter typ så här 4 minuter så kände jag att jag fick dra ner lite på takten. Ja. Men jag kom ju 2,82, alltså nästan 3 kilometer. Det är jättebra. Då har du ett bra utgångsläge att sen utvärdera gentemot om 4 veckor. Mm. Men det finns ju, alltså, anledningen till att vi gör ett sånt här konditionstest, det är för de människor som känner att man vill ha någonting mätbart. Man vill känna att man utvecklas över tid. Men det jag tycker är viktigt, det här är ingenting som man gör varje vecka. Nej. Vissa har ju sån här testgrej att de alltid ska testa det snabbaste man kan eller hur snabb man kan vara runt sjön. Man kanske har en app som berättar för en så här, det var den snabbaste rundan den här veckan och så vidare. Men liksom att man kan ha lite så här... hålla tillbaka lite grann och hellre testa regelbundet men ungefär en gång i månaden. Ja. Också så här, jag löptränar ju faktiskt ganska, alltså jag springer ju flera gånger i veckan. Så att det här, min tid och såna här grejer, man ska aldrig jämföra sig med någonting. Utan jag jämför bara mig med mig själv nu. Alltså 2,82, alltså 2800 meter på 16 minuter, det är ett väldigt bra resultat om man skulle jämföra med en stor grupp. Skulle jag varit lite sämre egentligen rent taktiskt, att jag hade gjort ett jätteresultat nästa gång. Exakt. Nej, men ett test är inget test. Det är när man har test nummer 2 som det har blivit ett test. Mm. Men det som jag gillar med ett sånt här 16 minuters konditionstest, det är att man kan göra det gåendes. Mm. För det man vet är att ju bättre kondition en person får, desto högre tempo kan man gå i. Alltså att man upplever ett högt gåtempo mer bekvämt. Ja. Och det finns ju lite olika strategier. Låt säga att man vet att man kan jogga ett par minuter. Då kan man ju så här, okej, jag joggar så länge som jag orkar. Och sen så börjar jag gå. Kanske får jag tillbaka krafterna och kan börja jogga igen. Eller gå det snabbaste man kan i 16 minuter. 16 minuter, lite mer än en kvart. Fast jag kan säga att när man är liksom förbi 8 minuter, då känner man att det här är jobbigt. Det är tufft att gå riktigt snabbt i 16 minuter. Mm. Och jag använder ju klocka. För mig funkar det ganska bra. Men man kan ju ha, som du sa, en app. Mm. Eller bara liksom att man, jag vet inte. Det finns ju gratis appar. Man kanske kan låna en klocka som har en inbyggd GPS. Man behöver absolut inte gå och köpa det bara för att man ska göra ett par konditionstest. Men det enklaste sättet att göra ett sånt här test, det är att man startar på en bestämd plats. Och sen så tar man sig så långt som man hinner på 16 minuter. Och sen skriver man upp det. Och nästa gång, om 4 veckor, då startar man på samma plats och försöker komma lite längre. Ja. Så det behöver inte vara så avancerat att man håller på med app eller klocka. Jag brukar köra testet på en löparbana, att man är på någon friidrottsbana eller runt en fotbollsplan. Så kan man ligga och snurra där. Då behöver man inte tänka så mycket på att det är massa människor runt omkring. Utan då vet man hur många varv man hinner på 16 minuter. Så jag kom ju då 2,82. Vad är rimligt skulle du säga här nu i det sista, att jag kör om 4 veckor? Klarar jag 3 kilometer?
kilometer då, tror du? Ja, ett rimligt mål är att komma över, att du kommer ännu längre än 3 kilometer. Och det tror jag, trots att du redan nu är snabb och ganska uthållig, så tror jag att du skulle, nu när du vet hur testet känns och har koll på strukturen, då skulle du faktiskt kunna komma förbi 3 kilometer. Men nu vet du också hur jobbigt det var i huvudet. Så man kan ju också bli lite rädd. Men lite annan strategi. Jag tror du ska hålla ett jämnare tempo från början, lite lägre, och försöka hålla det hela 16 minuter. Tack! Men då tackar vi så mycket för löpskolan, och så är Nyhetsmorgon alldeles strax tillbaka.